Mitt i veckan och... Ja, du lyssnar på Omnipodden. Mitt i veckan! Podcast Vad är Omnipodden för något? Mitt i veckan-podcast. Vad pratar de om? Ingenting. Och en hel del ingenting. Allt ingenting. Oh yeah! Vem är du? Jag Vem är du? Jag heter Samson. Okej, coolt. Då kör vi. Vad heter du? Jag vet inte. Men Frankie. Men jag har ju glömt! God fucking diamond! Jag heter Frankie. Introduce your goddamn self! Oh, God damn it! There's a pineapple beside you! There's a pineapple beside me? Pineapple, get away! I'll call in the fuck-off Fuck-off! <laughs> alltså, fuck-off-örnen, uh, ah. det började som en idiotisk grej. Nej, det, det har fortsatt som en idiotisk ah, grej, ska jag väl tillägga. Eh, det, jag sa i någon sån här... Uh, Typ, jag ville sova och Samson höll på att tafsa. Jag tafsade inte, jag gosade väldigt mysigt och skedade dig. Mm, väldigt intensivt, så man känner sig lite krossad, snedstekt, utputter du sängen. Jag gillar att gnugga mig mot dig. <laughs> <laughs> så jag sa helt enkelt fuck off. Men jag hörde när jag sa det att det lät lite som typ fågelled. Fuck off! Fuck off! Och nu har det blivit att fuck off-örnen, <laughs> den, den har blivit en egen grejen, kom in ja, i rummet det bara, glider <laughs> Ja, den, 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 jag skulle vilja se den som en animerad GIF. <laughs> Fuck off-örnen. Det får gärna vara klippart feeling på det, så att den kommer in så här platt. Så här. Fuck off. Och, uh. <laughs> jag tänker bara att när du säger klippart, jag vet inte vad klippart är, men jag tänker på klippis, så går jag bara, det ser ut som att du försöker be någon att sticka härifrån. Vill du ha hjälp med det? <laughs> <här> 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 Okej, okay. det har gått en vecka, det har hänt en jävla massa grejer. Jag följer folk i USA, det har varit Thanksgiving och sen så var det Black Friday och Cyber Monday och Cards Against Humanity sålde bajs på sin hemsida. Mm, riktigt bajs. Mm, så folk köpte. Spännande. Här i Sverige så har vi ju haft budgetvotering. Vi vet i dagsläget inte hur det har gått, för när vi spelar in det här så är inte det hela klart. Men det är ju den stora frågan. Mm. Kommer sossarna, eller sossarna kommer ju rösta på sin egen, alltså det rödgröna blocket. Men kommer moderaterna för att ta ifrån SD vågmästarrollen, rösta eller lägga ner sina röster. Det vet vi inte. Tra ja, Traditionssinnigt ska man rösta på sin egen. Mm. Men sam, alltså, för läget som det ser ut idag, så är det väldigt spännande att se. För jag eh, kan inte se, se det på ett annat sätt än att det är klart att regeringen kommer att rösta på sin budget. Ja, men det, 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 ja. ja det gör man ju. Det är ju här Alliansen får visa vad de går för. Var, var står ni någonstans? För att det är inte som att de går in med ögonen, eller går in utan information. De vet vad som eventuellt kommer hända. Och även om det är så här, ja artigt ja, så slår jag en handske ganska på... Det är inte den typen <laughs> Nej, av... Men det, liksom. det, frågan är ju så här, kommer de i det här fallet då taktikrösta eller traditionsrösta? Mm. För att vad SD röstar vet vi inte. Eh, och det är väl det som är den stora frågan. För SD kan ju då eh, omyndigförklara regeringens budgetförslag. Om, ja. om alla i Alliansen röstar på Alliansens förslag och SD också gör det, då omyndigförklaras regeringen och då måste vi ha ett omval. Mm. Så kommer ske typ i våren någon gång. Jag orkar fan inte rösta en gång till. Oh, nej, bara, bara principen av att SD ska åka runt och spysmörja Sverige känns... Fast Jimmie Åkesson är ju sjukskriven. Ja. Oh. Nog om det, hur som helst ja. i alla fall. Det, vi är så deprimerad när vi pratar om Sverigedemokraterna. Och jag förstår eh, varför... Eller jag försöker förstå varför det partiet finns till. Och jag kan förstå liksom eh, var man har fått sina landvinningar ifrån. Det hinner inte mig från att känna mig så otroligt besegrad över dagsläget. Men jag måste ju också säga att folk som lever i de här icke-centrala delarna av Sverige, de som alltid hamnar utanför i politiken. Jag kan ju förstå deras läge också, av att aldrig bli hörda, att aldrig få pengar, det försvinner jobb, försvinner eh, människor, ja, inte som att någon kidnappar dem, de flyttar ifrån. Eh, och det liksom utarmas, vårt land utarmas in till städerna och det är helt idiotiskt för att vi har så mycket yta och det är bara så felplacerad... -va, va i, vad överhuvudtaget i har vår riksdag och regering med det att göra? Vad folk väljer att flytta? Nej, men, det handlar om var man placerar pengar. Om du inte satsar på landsbygden så kommer ingenting. Det är inte som att den bara klarar sig från ingenstans. Man behöver ge pengar dit. De behöver mer pengar för att klara att existera. Det behöver placeras. Eller, jag vet, jag är ju inte, nu är inte jag någon slags politiker, men jag tycker att man borde göra större ansträngningar till att försöka hjälpa de utsatta områdena. Alla ska väl inte behövas bo i Stockholm, Göteborg eller Malmö? Nej, men jag, jag vet inte. Jag, jag, delar av mig tycker jag att du har en poäng, andra delar av mig tycker att så här, jag har svårt att se hur det är eh, vår regering och riksdags makt att styra. Okay, visst, man kan hjälpa att så här, man stödjer liksom projekt och liknande i landsbygden eh, mer än vad man gör idag. Men utöver det så är det ju upp till folk som bor i områden det är nog cirkel förstås att folk flyttar för det finns inga jobb. Det finns inga jobb för det finns inget... Det går inte att ha någon verksamhet där eftersom det finns för lite folk eftersom alla flyttar. Men det är så här, om regeringen går in och supportar riksdagen, förlåt, om, om, om staten går in och supportar, okej, okay, men om ni startar eh, restauranger och den här sortens eh, sak, liksom näringar som behöver befolkning, så får ni en ekonomisk backning från oss så att ni inte konkar de första say, fem åren. Och med tiden då så kan det innebära att då folk som bor på orten kan jobba då i restaurangen, verkstaden, lagret, vad det nu är för någonting som man startar för något. Och i sin tur då så leder det till att fler människor stannar i byn och till och med kommer till byn för att där finns det business att jobba i. Så ur en sån aspekt, visst, men annars så har jag svårt att se varför um, Alltså, en person som bor i Skellefteå behöver inte bry sig om tunnelbanan. Jag behöver inte bry mig om vad man nu har för problem i Skellefteå. Nej, men frågan om tunnelbanan tas upp under valrörelsen. Så man sitter i Skellefteå och tittar på valdebatterna, så är majoriteten av samtalen kring urbana områden. Det är ingen som pratar om att satsa på landsbygden. Det är ett sånt Oh, det är en icke-fråga och det är klart att man känner sig bortglömd. Fast det är ju inte en icke-fråga. Både centen och Miljöpartiet pratar ganska mycket om det. Och sossarna och SD. Eh, jag, har, jag minns inte exakt vilka fler från Alliansen, men jättemånga pratar om att man ska satsa mer på landsbygden. Att det behövs mer projekt där ute. Så att jag, ja, de pratar om tunnelbanan. Jag tycker, kan tycka att det finns en viss förståelse av för att den nämns, med tanke på att en tiondel av befolkningen bor ändå i staden som har en tunnelbana. Eh, Ska vi lägga svensk politik åt sidan? Det är inte ens ett ämne idag. Vi Nej, bara jag, tog upp, vet, jag... Jag, jag tog bara upp att det är det här budgetdagen. För att vid inspelningstid så är omröstningen just nu. Vi vet än så länge inte resultatet. Nej, precis. Uh, ja, ja, men... Ja, och jag vill egentligen bara säga att... Jag vet inte vad jag ville säga. Jag ville säga att... Uh, att uh, jag tycker i alla fall att... Uh, det känns väldigt ensidigt ibland. Väldigt lite röster får höras från landsbygden. Jag säger att man ska titta mindre på hur det känns och faktiskt titta på, på minuter i rutan i förhållande till befolkningsmängd. För jag är osäker på det där. Mm. Sen är det också så att visst, alltså, rikssända debatter är ju alltid rikssända debatter. Men media som stort är ju väldigt lokaliserat. Vi kanske ska låta landsbygden göra som den där snubben i USA med, Kava med kavajen. Jag men, ja. Han då har samma på sig samma kavaj hela tiden och ja. vad som händer. Jag förstår inte hur det är applicerbart i den här situationen. Nej, men Kan man på något sätt mäta och verkligen se hur mycket vi får reda på om vad som händer ute på landsbygden? Ja, för jag är inte så jävla intresserad. Alltså, det jag skulle komma till med lokaliserade nyheter är att i Stockholm så hör vi jättemycket nyheter om Stockholm, nästan bara. Men när vi bodde i Malmö så hörde jag nästan bara nyheter om Malmö. Så jag vet inte om det är så att det är väldigt... För Jag kände jättemånga skåningar som har bott i Skåne hela livet, som tyckte att så här, men bodde ju, eller Malmö borde ju vara huvudstaden. Allting på tv handlar ju om Skåne, tyckte de. Eftersom Metro Skåne handlar mest om Skåne. Lokalnyheterna i Skåne handlar mest om Skåne. Allting är ju så lokaliserat till att så här, en nyhet om Rosengård, var kanske en nationell angelägenhet, men det rapporterades åtta gånger om den i Malmö-kanalerna, medan det kanske rapporterades en gång om det i Rikskanalen. Okej, men en sak då, som du, jag tror att du skulle hålla med mig om. Det här är sista grejen. Okej. Eh, jag tycker åtminstone att man ska göra sig själv... Alltså staten, som jag sätter inom citationstecken, ska vara en tydligare fiende för alla. Eh, så att de i norr inte... Hatar samerna så mycket. Och vi ska så. förena oss i en gemensam ja. fiende. Men kan inte SD vara den fienden då? Oh, men jag... Boom, done! <laughs> Okej, okay, det hör. Alla mot SD. Ja, men vad bra. Vad har du hittat den här veckan då? Jag har hittat helt allt möjligt. Jag tänkte jag skulle prata lite om internettroll. Du är bekant med fenomenet. Jag misstänker att en del kan vara sverigedemokrater. Bara för att bara knyta an till det vi pratade om nyss. Ja, um... Jag, är, jag ställer mig tveksam till det, jag ska förklara varför strax. Mm. Men eh, man har gjort en undersökning, en studie, eh, som publicerades den 18 september i år, av Jennifer Goldbeck, som då är en PhD. Klassisk Jennifer. Ja. Eh, hon publicerade den i eh, publikationen ”Personality and Individual Differences”. Studien Någonting Det här är ju som är riktigt. Nej, jag tänkte bara att jag skulle vara duktig att här, presentera min, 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 min uh, bas, min, min källa. Hur som helst, i alla fall. det man kommer fram till i den här, det är att internettroll, enligt den liksom, traditionella definitionen av vad ett internettroll är, vi ska gå in på den senare, eh, tillhör ofta vad som då kallas för the dark tetrad uh, of personality traits. Det vill säga, det finns ofta drag av narcissism, machiavellism, psykopati och sadism. Oh, alla trevliga egenskaper en människa kan ha. Alla härliga grejer. Um, när man då pratar om troll i det här sammanhanget, då, som Jennifer Goldberg gjorde i, i sin essä, så pratar man om trollen inte som i näthatare, nödvändigtvis. För det är inte riktigt samma sak. Utan man pratar om det traditionella trollet. Trollet som rör om i grytan bara för att. Inte mm. nödvändigtvis tycker um, Säger att det pågår en feministisk diskussion. Då kan ett troll, enligt ordets sanna bemärkelse, kliva in i diskussionen och säga medvetet eh, provocerande saker för att det ska bli bråk. Inte för att den nödvändigtvis tycker så, eller för att den på något vis tycker att diskussionen är onödig, utan för att den bara gör det för att det är kul. Ja. Någon, någon som medvetet går in ja, och förstör ett lite samtal. Lite som eh, det kändes för några år sedan med troll innan allt det här näthatet började bubbla upp till mm, Men det, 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 är ju så att det är en annan diskussion, vi ska komma in på mm. den senare också. Men, men det är lätt hänt att vi säger troll i fel lägen. Uh, och jag, jag, jag vill lyfta ett varnande fing här. Var försiktiga med vad ni kallar för troll. Uh, Speciellt om du är kristen. <laughs> ja. Nej, men alltså, jag, jag tycker att det är skitvanligt att jag ser folk, jag har själv också sagt att så här, men det där är bara troll, skiter de i syfte att så här, men det där är bara en mansgris, skit i honom. Eller det mm. där är bara en antifeminist, skit i den personen. Och så vidare, och så vidare. Det där är bara en rasist, och så vidare. För det är inte samma sak. Ett troll är någon som medvetet förstör diskussionen. Fast jag brukar ju, när jag, jag tänker ju på det på det sättet. Som jag säger att någonting är, ja men, ignorera den personen, mm. den är bara ett troll. Då syftar jag ju kanske inte mer på Eh, vilken typ av åsikter den uttrycker, utan den, just att den bara är där för att den här funktionen just att röra om i grytan då, att den, den kommer inte med någonting, den bara är här för att irritera. Mm. Det är så jag brukar tänka på det. Jo, eh, och det, då gör det ju du ju exakt rätt. Problemet är att det är jättemånga som inte gör det. Ah. Därför går jag ut med den här eh, pågå-pedagog... <laughs> ding dong eh. Pedagog-timma! Ja. Okej, okay, det blir en timme av det här. Fy fan, jag ska <laughs> ändra in. Pedagog-fem minuter! Ja, Varför jag tog upp det här överhuvudtaget? Ah. Det är för att på makemeasamage.org, ganska rolig sajt faktiskt, så har Zerlina Maxwell, eller det hon har skrivit om, ett tal som hon gjorde, där hon går ut med att säga Don't call them trolls, they're just assholes. Och det är där vi ska skilja på det. By calling these people, jag kan När vi kallar den här sorten, som man säger manskrisar, rasister mm. och så vidare. När vi, när vi säger att de är troll, så, eh, så, så ger vi dem inget värde. Vi, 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 de är ofta huck på något vis. Det blir lite så här, ja men du vet hur pojkar är mentalitet. Boys will be boys. Ja, det, det är faktiskt ordagrant här. Boys will be boys. Eh, och det, det är ju, när vi gör så, så... Eh, förhindrar vi det positiva arbetet med rättvisa frågor, när vi säger att våra meningsmotståndare är troll, mm. eh, bara för att de är otrevliga. Man, man, man avbryter en, en kanske, kanske, det kanske en irriterad och inflammerad debatt, men det är ändå en debatt som kanske behövs ha när det är eh, inte troll. Mm. Ja, men, eh, ja, jag ska citera mer här. By calling these people trolls, we relegate. Kan vi ta en... det på svenska? Nej, för jag orkar inte översätta det i livesändning. Okej, okay, ja. eh, när, eh, när vi kallar de här människorna för troll, så förminskar vi dem till någon slags icke-mänsklig status. Eh, och vi gör det tydligt att vi inte förväntar oss att de ska leva upp till samma beteendestandard som en människa mm. skulle göra. Eh, och därför så ska vi sluta med det. Ja, men det tycker jag låter bra. Ja, så kort och gott, they're not trolls, they're just assholes. Men bara för att göra det enkelt för sig själv, Ingen är troll, bara en den backway. Ja, men det finns ju troll också. Ja. Det finns alltså. så... till exempel, eh, forumet. Mm. Innehåller jättemycket av de som vi inte ska kalla troll. Eh, och sen så innehåller det jättemycket människor som inte har en åsikt om feminism, inte har en åsikt om rasism. Men som tycker det är kul att se när folk blir förbannade. Att ja, man brukar säga “for the lulls”, har du säkert hört. Mm. Vi gör saker bara för kul. Det fanns jättemycket såna hackgrupper, eh, Lullsec till exempel, som hade kopplingar till Anonymous och liknande, eller åtminstone det var någon systerskap till det. Eh, de gjorde mycket saker for the lulls. Eh, alltså helt enkelt bara för att det är kul. Det, det var lite som en icke-monetär valuta. <håh> Kolla vad roligt, vi fick eh, den här diskussionen på det kristna forumet att helt balla ur. Typexempel på trollande som bara är for the lulls. Inte för att man är antikristen, utan för att det var roligt. De är troll. Vanliga personer som bara inte håller med dig och som beter sig jävligt illa är inte troll. De är bara assholes. Det finns en lång lista i den här artikeln eh, över män som är assholes, men inte troll. Apropå troll, mm. som aldrig har funnits, alltså om man tänker sagotrollen, till någonting som faktiskt har funnits, mm -hmm. dinosaurier. <laughs> Ja. I have your you, attention now. <laughs> you had my curiosity, now you have my attention. Sydkorea, ett ställe vi pratat mycket om, för de har exoskelett och jävligt coola tv-serier. Okay, de har, har också hittat ett dinosaurisk skelett Hur liten då? Eh, 20 inches, och en inch är väl typ 2,5 centimeter, mm. så 40 centimeter hög. 45 blir det väl. Ja. Eller ja, 50, mm. vi, säger, vi säger en halv meter ja. Det man säger i alla fall, baserat på liksom det man har hittat, så misstänker man att det är en, en slags raptor. Eventuellt en mikroraptor. Men veloci-raptor är ju typ så stor, lite större kanske. Den här ska i alla fall vara den minsta. Den där måste nu. Jag måste bara... <går> Kan fylla ut med lite mysig musik, musik. Ah, okej. Okay. Fossilen i sig är bara 11 inches. Oh, då är det mer. Eh, det är nästan vi... penisstorlek. <laughs> om man är en svart man, det vill säga. Okej. Okay. Eh, men man är osäker på hur mycket kött och, och hur mycket den har dragit ihop sig och sånt mm. med torkat. I alla fall, det är inte säkert att det är en... En... en, en mikroraptor då. Mm -hmm. Utan att man... Det kan vara en helt ny... Vad eh, det? Sort. Well, what if it's a weird baby? Den tillhör i alla fall köttätare. Och det är en teropod. Vad är det? Tvåbent. Går på två ben Ja, det är ju Tyrannosaurus rex också. Jo. Den hade jättevassa tänder och klor. Mycket talar för att den är köttätare alltså? Mm. Inga tänder så att den liksom äter rester och sånt, utan den sliter. Det är huggtänder. Den kan också eventuellt haft fyra vingar. Fyra vingar? Ja. Yep. Och plötsligt så blev det en kalkon. <laughs> Den här dinosaurien, eller enligt Call, mätning och sånt, vad heter det? Koldatering? Kol-14-metoden. Mm -hmm. Man mäter halveringstid. Så levde den under kritaperioden. Vilka dinosaurier skulle den här dinosaurien hängt med? Uh, Krita är den sista av dem. Mm, så den, måste, den, den såg... Den här fossilen kanske såg asteroiden eventuellt. Om det nu var det. Uh, uh, oh my god! Nu, jag... Henry! <laughs> Släng kan och spring! Vad fan ska vi ett år är fan stor som Mexiko! <laughs> vad fan är Mexiko? <laughs> du, du kommer få få reda på det sen. Goda tacos. Vad fan är tacos? Vad <laughs> fan är googla? <laughs> du vet fan ingenting. You know nothing Jon Snow. Vem fan är Jon Snow? Det är en tv-serie. Vad fan är tv? <laughs> Jag håller på i evigheter. <laughs> Okej, men vad får Andra krita, krita... Jag har för mig att stegosaurusen är en krita-dinosaurie. Jag, uh -huh. alltså jag har aldrig varit särskilt bra på just den indelningen. Men jag har för mig det. Mm. har en tavla bakom oss med Det är från juraperioden. Oh, titta. Då var det fel. Stegosaurus uh, uh, där Släng så. den där tavlan. Nej. Nej, nej, släng mig. Det var jag som hade fel, inte ja. tavlan. Samson, du sa ju att du gillar dinosaurier. Ja, men jag har, jag, How come all the wrongs? Jag har inte pluggat dinosaurier uh -huh. sen 1995, Ja, men Allt stannar inte, Tuve. Det vet vi. Ja, fast med tiden så sköljs det bort. Mm. Du vet hur minnen funkar. Ja. Mm. Ja. Jag dinosaurier. Att... Uh. Uh, någonting annat dinosaurielaterat, fast inte lika science Ja. Uh. Jurassic Parks and Recreation. Uh. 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 då ska Amy Polar göra nya Jurassic Park? För det... <laughs> oh, Tina Fey... Oh, this Riktigt så som är det inte, men Jurassic World hade premiär på sin trailer i veckan. Ja, äh, Och den har vi sett. Har vi, jag, jag tvingade dig att titta på den. Äh, Killen från Parks and Rec, vad heter han? Uh, Andy. Ja, han är ju en av rollerna. Ja. Verkar vara en ganska stor roll. Därav Jurassic Parks and Recreation. Mer känd från Guardians of the Galaxy för de flesta, tror jag. Ja, just ja. Men för mig är han... Alltid Andy. Ja. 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 man, bara. <laughs> Ja, huvudrollen är i Guardians of the Galaxy. Um, du såg trailern och den stora grejen nu är att parken är öppnad. Den heter Jurassic World, inte Park. Mm. Och um, det är en ny bad guy in town. Det är inte längre en T-Rex, det är inte längre en Raptor, det är inte längre den där fula jäveln som jag hatar som är med i trean. Utan det är en hybrid. Alltså, om jag, om jag får säga vad jag tyckte efter Nej. att ha tittat... Okej, okay, men då går vi vidare. <laughs> Okej, okay, men ja, seriöst. Mm. Eh, jag tycker att den här filmen har samma fiende som den hade i första filmen. De andra uppföljarna är mer bara typ... Alltså, de andra Jurassic-filmerna, förutom första, Jurassic Park, mm. eh, är mer bara... Här får ni lite extra dinosaurier. Lite som Bioshock 2 är ett eh, extra av... Eh... Det är mer dels i filmen. Ja, men precis. Liksom. Eh, så känner jag att fienden är... Att det, inte är dinosaurierna, utan det är människan själv. Och att det är lite... Farligaste rovdjuret av dem alla. <laughs> Nej, men att det är lite Mary Shelley's Frankenstein, att det är liksom våran, vårat behov av att modifiera och ändra på gener som är liksom våran fiender, eller så ska vara det i den här uh, filmen, och som jag också upplevde, liksom, Jurassic Park, att det var liksom att det här, men vi måste blanda med grodor, och det är ju det här jävla, GM nu kommer vi tillbaka till någon slags GMO-känsla, och då blir jag så här, Aj, jag är så trött på det här! Men eh, det känns som att det är en uppdaterad variant av Jurassic Park. Vilket kan vara nice, den skulle behöva lite tekniskt eh, overall. Har du sett dem? den? Alltså originalet, på ett A. Ja, they have a unic system. Ja. Utöver, men utöver de bitarna så tycker jag att alltså effekterna på dinosaurierna håller fortfarande. Ja, alltså effekterna på dinosaurierna håller, däremot kan man ju alltid undra hur fan den där datasystemet kunde hålla den där parken <laughs> igång. Uh, uh, uh. <laughs> you didn't say the magic word. Ja. Uh, ja, jo, men alltså operativsystemet de har byggt är ju jätteböket. It's a unix system, I know a unix system. Um, men men um, vad va fan var det jag pratade jo, Jurassic World. Uh, jag, jag känner lite så här, är inte dinosaurier i sig tillräckligt balla? Måste vi, ha, har vi gått så långt att vi måste uppa liksom så här? T-Rex, fan T-Rex är inte tillräckligt cool. T-Rex med vingar, nu kör vi! Jag tror att, att det är misstag, att en av de största misstagen man gör faktiskt i den här filmen. Att man inte bara har en film i en miljö med dinosaurier. För att det var ju fan aslänge sedan första Jurassic Park kom. 1993, ja. 4, 2? Aslängesän. Där någonstans. Vi var båda vid liv i den tiden. Jag bodde i huset som sen brann och det brann 94. Ja, jag så jag köpte, någonstans före 94. Jag köpte ungefär. ett VHS-band av den. så den på bio. Så <laughs> um, rå, två eller tre gånger. Ja, men alltså, det är alltid det här att det ska alltid bli värre och värre och värre och värre. Och har man då haft i vad var det, Jurassic Park 3, den här... Inte T-Rex, men ännu värre! Då, då kan man ju inte... <laughs> Spinosaurus tror jag heter. Ja. Då... Värdelös, stor jävla... Alligator ser ut som. Oh. Tönt, tönt dinosaurie. Töntosaurie! Det är det nya namnet på den. <laughs> eh, ja, men det skulle... Alltså, lite som jag skulle vilja se en ny Blade Runner-film som var... Eller, ja, för den är på väg. Eh, som liksom är i samma universum, men inte liksom en reboot. Då skulle jag bara vilja ha ett nytt äventyr. En på side, -boot. En, en, si side -boob. en side En side-boot. Kan ta dinosaur sideboob? Nu tänker jag på dinosauriebröst här. Nu måste du prata annars. <laughs> annars så spinner vi på dinosaurieboot. Ja. Nej men bara ett till äventyr på dinosaurier. Behöver inte ge... Alltså okej. Okay. Hade de lärt dinosaurierna att skjuta med vapen? Kanske. Men inget annat hade dugit. Jag vill ju se dansnummer. Mm. Det är vad jag saknar. T-Rex med en käpp och hatt. Han kan ta på den på huvudet! <laughs> det är skitbra. <laughs> uh, när vi ändå pratar om trailers så måste vi prata lite om att Star Wars The Force Awakens också har släppt sin trailer. Uh, folk är så jäkla upprörda över... It's a black storm men Är det en black Ja, för att killen är svart. Jag trodde du menade att dräkten i sig var svart. Jag bara, det har inte jag sett. Uh, när jag ser honom, jag, jag, jag kan inte tänka annat än Space boss. <laughs> I <laughs> ain't even found shit. Alltså det en, kan ju vara den bästa scenen. <laughs> smått rasistisk, men det, Ja, jag vet, men det är ju... Um, har inte typ allt Mel Brooks gjort varit smått rasistiskt? Kanske, jag vet inte. Han har drivit mycket med rasism. Också. Han har i alla fall drivit mycket med judar, och det är väl okej om man är jude, ja, men Bla I Blazing Saddles så driver han jättemycket med att alla hatar den svarta sheriffen. Ja. Den typ, han står och sjunker kvicksand. Han bara såhär, Quick, get his hat, it's worth money! <laughs> Save the horse! Oh, his belt! <laughs> Take off your boots, nigga! Och så vidare. Ja. Um, Jurassic... Nej. Star Wars-trailer. Um, svart stormtrooper. I couldn't care less. Jag ja, tycker... Och med, först och främst, vi vet inte vad det här är. Om det är en stormtrooper eller om det är en person likt Luke i Stormtrooper direkt bara. Eller Hans Olo. Ja. Uh, men, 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 men. Oavsett vilket. Alltså, bara för att det är kloner i de prequel-filmerna, så betyder inte det att alla Stormtroopers Nej. måste vara kloner. Vilket de faktiskt inte kan vara, eftersom de är olika långa i äh, äh, originaltrilogin. Mm -hmm. Det är ju olika tjocklek olika och olika långlek på Stormtroopers. Det, är, det där är ju en efterkonstruktion som, från George Lucas, att det ska vara en kloner. För det känns ju inte riktigt som att det är det... Som Nej, men jag, jag, tror, jag tror inte att de är kloner. De, men... de, jag tror att det är så här. Man gjorde kloner med en. Äh, Alltså om, vi, om vi godkänner prequel-serien som kan, Man gjorde kloner, mm. eh, men man märkte också att deras effektivitet inte var så bra. Eftersom har man lärt sig en så kan man alla. Mm. Så därför var det bättre att ha en individbaserad armé. Och då började man rekrytera in vanliga människor också till... Eh, ja, imperiet är ju inte längre, men senatens armé då. Men mm. vi måste ju faktiskt prata om den viktigaste detaljen i hela trailern. Motherfucking lightsaber. Ja. Um, jag, jag, vill, jag, jag, vill, jag, vill, jag vill ta upp, bara det här, är all, det här är världens sämsta spaning, för hela världen har uppmärksammat sak, känner jag det som. men I trailern så ser vi en, en, en Sith som tänder ett lasersvärd. Ljussabel, förlåt. Och det är en vanlig pjong, så, men sen så kommer det ut de här, Det som man brukar ha på, på medeltida svärd, som mm. skyddar eh, handen. Så mm. att, om jag hugger så ska jag inte träffa den handen den ska fastna på den här kanten. Jag vet inte vad det heter. Mm. Men du förstår vad jag menar. Ja. Men det här är ju eld, så den är ju... Nej, det är inte eld. Det är också sabers. Det är bara att de är mindre. Men, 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 men. men! Ja. En vanlig lightsaber skär ju genom det mesta. Mm. Det, den inte skär det, genom, do det den inte skär genom... Det den inte skär igenom är ju en annan lightsaber. Ja. Så bra tänkt där. Men om du tittar på den så börjar ju inte ljuset längst in, du vet, i vinkeln. Utan där är det en sån här munstycke först och sen börjar lightsabern. Hugger jag med ett svärd där, då kommer jag ju bara ha av det där munstycket. Och så funkar inte den delen av lightsabern längre. För vi har ju sett att en lightsaber kan kliva en annan och uh -huh. bara den träffar handtaget. Men, ja, men vad idiotiskt. Jag tänker ju bara på uh, Pineapple Express trifecta, uh, <laughs> Tri jag trifecta jag jointen. Jag. Men jag, jag såg någon som hade tagit fram ett förslag, att bara här, istället för att göra den så jävla dum att den sticker ut så, varför inte bara göra den att Eh, de ligger eh, som ett V, eller som en pil neråt kan man väl säga. Så du har lightsaber som vanligt. Mm. Och sen så har du de här som spottar ut de här kortare bitarna. Men de ligger liksom Och de kommer ut från samma hål, så att det liksom, de sticker ut så? Nej, snarare så att du har ett huvudhål. Visuellt, det här ja. är så bra podd. Ja, men tänk dig ett huvudhål som går så här. Du har, en pil, du har pinnen du håller i, bzzum. och så bzzum, kommer den rakt upp. Sen på den högst upp så går det ut typ som ett T. Mm. På det här t sitter två andra lightsabers som är vinklade in mot bladet. Uh -huh. Så att de liksom korsar. Mm -hmm. Så att allt som allt och, och går lite uppåt framåt. Då, så att du, du får liksom... Om, du, om, jag, om jag håller lightsabern i handen, rakt upp och ner så här. Uh -huh. Och den liksom... Ja, bladet är upp mot taket. Så skulle det se ut som att jag höll i någonting och så var det en stor ljuspil som pekade på min hand. Uh -huh. Förstår du vad jag menar? Mm. Det hade ju funkat. Ja, men det kanske, han kanske bara hade de där flames på sidorna bara för att det är coolt. Jag kan ju och tänka mig det. men hur mycket smyckar inte soldater sina vapen? Mm. Rifle, det är my... Det kanske finns en sån här specialaffär där man kan gå och modda sitt ljussvärd. Jag lovar att det är samma ställe där man kan få så här blå lights till sin PC. Oh. Lite coola tribal-effekter och sånt. Oh yeah. Ja, nej men, uh... Jag, jag, jag tycker att det, det, känns, det känns som att det är rätt stämningen. Jag, jag är försiktigt positiv. Ja, um. ja den, den, den kändes trevlig och sen gillar jag den här um skämt eh, trailen som också har släppts. Om George Lucas eh, har <laughs> ja, petat i den. George de Lucas special edition, när de ja. har slängt in allt som man inte gillar med, med hans special edition-trilogi. Eh, så eh, om ni inte har sett den, vi kommer givetvis länka till den, så eh, gå in på omnipodden.se, klicka fram och bara titta. Alltså ni behöver titta på det. Ja. Om ni, likt som oss, hatade... Jag, jag, jag höll på att säga, för det finns väl ingen som gillade dem, men det vet jag att det finns. Mm. Jag bara kände att jag behövde... <laughs> <laughs> Mördaren! Han passerade lite snabbt. Eh, ja, titta på den i alla fall. Eh, apropå saker med söta. Jag har inte pratat om det, men jag vill säga någonting. Man har hittat en, eller man har, vad ska man säga, avlat fram en ny kattras. Mm -hmm. Har den fyra vingar och ungefär en halv meter hög? Elva <laughs> inches med det? Nej. Mm -hmm. Och det är inte heller den katten som jag... Förlåt? Vad hette dinosaurien man hade hittat i Sydkorea? Den har inte fått någon namn. Ah, Starcraftosaurus? Mm. Ah, ah. Ja, for, förlåt, fortsätt med det du skulle prata om. Flaposaurus. Varulskatter. You had my <laughs> Ja, Berätta. Jag, jag kommer med all information här idag. Nej, men jag, hit, eh, jag hittade ett... Eller snarare, jag såg ett foto på Twitter på en varulskatt och tänkte That's so freaking adorable. Och sen började jag googla och eh, det var jättemycket artiklar om det i början på 2014. Varulskatt Ja. Vill du, ska jag visa? Du, du behöver inte visa mig en bild på det för jag har sett hur den ser ut. Men vad är det som gör en varulv? Eh, like, Like. Ja, ah, jo, det är latinsk för varg. Ja, men det är, alltså, det är ju mer hur den ser ut. Alltså, jag tänker bara visa dig bara för att fräscha upp minnet. Ja, de har ögon som ser lite ut som Michael Jacksons thriller. Ja, men det är just det här att de har lite De ser lite ut som eh, varulvar gör, in, och inte i den här vampyrserien utan gamla, du vet, eh, varulv som går på bakbenen. Wolfman, helt ja. enkelt. Men de, alltså, de är bara så jäkla fulsnygga. <laughs> jag, skulle, jag, jag säger så här, jag, är inte jätt, jag, jag tycker ju om tjocka katter. Ja. Alltså om, om vi fetar ner rasen en aning, så att den är lite mer bulky. Den behöver inte vara tjock, men att den, att den är lite blaffigare. Liksom. Alltså om du bara får mata dem så kommer de ju bli tjocka. Men som sagt, jag pratar bulky, inte fetto. Ja. Man får para dem med så här muskliga katter. Det ja, vara. Jo, men den är väldigt spinkig. Eller ja, en del är. Mm. Det, här, det här är ju ett fenomen som har eh, uppkommit liksom naturligt till och från ute i det vilda. Mm. Och så har man liksom valt att bara avla på... Ylar de? <laughs> Nej, men de ser helt normala ut när vad det inte är månljus. Vad händer om jag skjuter dem med silver? De dör! Ah, Varulvar, got <laughs> <laughs> Jag ville bara nämna dem för de är så söta. Jag, jag, är, jag är för eh, den här sortens eh, avling. När kan vi få eh, varulvshundar? Varhundar? Det känns som att, alltså nej. Hundar, är, nu blir jättemånga upprörda, men hundar är lite tråkigare. Nej. Alltså okej, okay. varulvs-corgi. Now we're talking. <laughs> Just de där stumpiga små benen. Åh, oh, corgi, de som korvar som går. Apropå stumpiga små ben, har du sett dvärgkatten? någon Ja. Oh. Alltså det är, det är jättetragiskt och det är en sjukdom och de mår dåligt av det. De får ont i ryggen och allt möjligt, men katt. Damn, vad adorable dvärgkatter är. Jag tycker de ser ut att ha ont, jag, jag kan inte tycka de är söta. Ja, jag, jag försöker, om jag, om jag glömmer för ett ögonblick att de antagligen har väldigt ont av sitt... Alltså det är katter som har väldigt korta ben, kort förklarat. Mm. Men de ser så jävla gulliga ut med de kropparna. De ser ut som små taxar, fast det är katter. Apropå söta, mm. andra saker som är söta. Katter? Nej, det har vi pratat om, just det. Ja, en slags katter. Kvinnor. Jag... Eller just det, det är män som är katter. Kvinnor! Och kvinnor gillar att ha smink på sig. Så jag, <laughs> vänta, på det, säger du att, att alla kvinnor är söta? i det här, um, och katten det här är ingången du väljer? Och katter passar i smink. Jag vill prata om smink helt enkelt. <laughs> smink, okej. Okay. Så här var det. Den 27 november sändes ett avsnitt av Plus på SVT. Mm. Som handlade, eller det handlade om massa olika grejer, för det är Plus. Det var ingen Sverker. Jag, jag slutade kolla när Sverker gick. Det... Jag slutade kolla långt före det, men jag ska vara ärlig. Jag har riktigt kollat särskilt mycket på det. Ska Nej, jag gillade när, när han klippte någons hår med en sån här äh, maskin som de kopplade fast i dammsugaren. Åh, en upp. Ja, oh, man. var Genial, <laughs> uh, Jo, de hade testat smink i alla fall. Och de hade tagit fram en dyr variant och en billig variant. Och så hade man liksom på massa olika sätt testat de här. Och bland annat och vad gick testarna ut... ut på? Dels har de tagit en kvinna och sminkat halva ansiktet med det dyra sminket, halva ansiktet med det, med det billiga sminket, och mm. gått ut på stan och frågat vilken sida ser bäst ut. Svaren var... <laughs> alltså, en del tyckte ena sidan, en del tyckte andra, en del, ingen skillnad. Sen var det två testpersoner som också fick testa. Uh, och ha ena halvan sminkad med det dyra sminket, ena halvan med det billiga sminket. Och sen gå en hel dag och se hur det liksom... Hur det kändes. Ja, men hur, hur det påverkas av äh, väder, dagens wear and tear. Mm. Sådär. Och uh, där var det också lite sådär, ja, men lite olika bud på vad man kände. Alltså var det typ så här, men den här ögonskuggan som är billig, mm. den är bra, men uh, foundation som är dyr, den är bättre. Alltså jag måste bara säga att jag är så starkt kritisk till den här jävla undersökningen. För ett, bara för att smink är dyrt, är det inte bra. Men bara för att du, in, du kan spara massa pengar och köpa billigt smink, betyder inte att det kommer bli bra heller. För så, alltså det är skillnad på smink. Och smink, Eh, fungerar olika på olika ansikten, grundförutsättningar. Ah, jag är så trött på... Och, så vidde, och man såg liksom att de snabbt skulle filma så här, ah, billiga märket och dyra märket. Jag såg ju vad det var för dyrt smink och jag var så här, ja ah, men... Det här är inte... Det där är bara ett märke. Det kan ju inte bara döma ut lite dyrare smink på, bara för att eh, eh, Yves saint Laurent gör kastsmink. Jag tyckte... Nej, vi såg delar av det här inslaget tillsammans. Jag minns att jag tänkte, det är definitivt en man som har tagit fram det här reportaget. För att utöver när, när kvinnorna själva, de här två som sminkade halva ansiktet, utöver när de fick uttala sig om så här, om man tittar här så ser man dittan och dattan, som de själva liksom tyckte om sminket, så gick merparten av de här testerna ut på att en massa andra, många män, skulle bedöma vilken sida som var vackrast på kvinnans ansikte. Då. Mm. Medel, ja, de fick inte veta vilken som var dyr som var billig, de skulle bara säga höger är bäst, vänster är bäst. Rätta mig om jag har fel, jag är inte kvinna, jag har inte sminkat mig regelbundet. Sminkar man sig för att andra ska tycka att man är snygg främst? Det beror ju på om man är tolv eller inte. <laughs> Men, för alltså, du, du känd... för jag kan väl erkänna att jag ville väl att killar, eller sa så, så, så här, jag sminkade mig för att jag ville sminka mig och sen ville jag också att i kombination med att jag sminkade mig att andra skulle tycka att jag såg bra ut. Givetvis, man vill ju att folk ska tycka att man ser bra ut. Det är väldigt sällan man tycker så här, fan om man, kan inte folk tycka att, <här> tycka att jag är ful idag? Men jag kommer också ihåg att jag aldrig skulle, inte, jag sminkade mig ganska mycket även som tonåring. Jag skulle inte, låta bli att sminka mig om någon sa att jag inte skulle ha läppstift på mig. Och det har jag fått, jag har fått höra det flera gånger. Och det är jag är inte ensam om det. För kvinnor får jämt höra att de inte ska sminka sig så mycket. Att vi... Våra smak... Alltså att, att smink är... Alltså, men du ska inte ha sådana mörka läppar. Det ser bra ut på tjejer. Eller, åh, du har för mycket foundation på Det ser inte naturligt ut. Jag menar men jag sminkar mig inte för din jävla njutningsskull. Man sminkar sig... Eller jag, jag kan ju bara tala för mig själv då, men man sminkar ju sig för att, för att man tycker att det är kul att experimentera. Och det är när man kommer då till det här, de har testat smink. Så visst, jag kan hålla med om att det finns mycket kosmetika, krämer, dylikt i skönhetsbranschen, schampon, balsam, allt det som kostar för mycket pengar för vad du får i det. Men det är inte alltid sant. Det handlar ju om att allt man köper måste man vara, ha ett kritiskt öga för. Man kan inte bara köpa... Köper man någonting bara för att det är ett märke, då kanske man... Då har man nog med generalitet... Generellt? Generellt. Allmänt. Ja. Allmänt? Bättre lycka att köpa dyrare smink för att få bättre kvalitet. För att det ligger mer forskning bakom. Man har liksom bättre former, dyrare labb som gör det, men det är inte alltid för, liksom, sanning. F och jag, alltså, billigare smink sitter inte lika bra generellt. Och det är olika för olika hudtyper och allt möjligt. Men just det här att vi skulle på något sätt göra det för att andra ska tycka om det. Jag blir så provocerad över den tanken. Jaha. Men det, är också så här, alltså det är klart att det finns mått av det i, i, alltså i vad man klär sig i och hur man men, för sig ja. i ett rum. Alltså det är klart att det finns ett mått av hur uppfattas jag av andra. Men det är knappast den enda ingrediensen i hur jag ska bedöma om min, min outfit är rätt. Hur kommer andra tycka att jag ser ut i det, här? Utan det är Hur känner jag mig ja, i det här? Allt handlar ju om ett individuellt uttryck. Vad vill jag att folk ska se när de tittar på mig. Jag har en piercing i näsan, jag har töjt mina öron. Det står kuk i pannan på mig. Alltså det är allt det här, och jävla t-shirt, om jag köper mina tokalings t-shirt bara för att ett Där är en bild på dinosaurier med pratbubblan, vad fan i Mexiko? Jag vill t-shirten. allt handlar ju om att försöka visa att man är en individ. Då tycker inte jag att man kan... Eller att... Alltså det, Diskussionen blir helt jävla irrelevant med... Jag tycker det är fult med tjejer som har mörkläppstift. Okej! Titta inte på tjejerna då! <laughs> på, måla rosa läppar om du gillar det prina glasögon. Eller skaffa på par glasögon och måla rosa läppar. Åh, oh, kanske en bra app för Google Glass. <laughs> <laughs> an makeup the makeup. Oh. Ja, nej, jag, bara, jag kände att jag behövde ranta lite om den, för jag bara är så trött på eh, dels att man ser ner på folk som köper smink, om det är dyrt eller inte, eller som sminkar sig eller som inte sminkar sig. Och, oh, ja, men alltså, jag, jag tror att syftet med reportaget kommer säkert från en bra plats, att man vill mm. alltså de, de icke-informerade köparna som har rätt mycket pengar då, som säger, äh, jag köper hellre, vad är ett, ett dyrt märke? Så här, vilket som helst. Uh, Maxfaktor, är de dyra? Nej, de är billiga. Okej, okay. det, det är de jag kan, när vi har sett dem på tv. <laughs> uh, dyrt märke. Ja, men vi säger babian. Vi säger att det finns ett märke som uh. heter babian som är snordyrt, så här, 1200 alltså, det, spänn. För det, alltså det är ju... Uh, uh, alla pigment har mm. ju alltså gått genom en babian som... Det är bara en babian. Uh, i Mexiko. Han bor, ja, men precis, han bor i Mexiko. Han har, hyr en villa där. Uh, och han äter då olika mat, och det är alltså, man utvinner ju hans Ja. Uh. Han pekar finger på en klocka som visar vad klockan var i kritartiden. Eh, hur som helst i alla fall. Om, om jag, jag tror att det man är ute efter med det här programmet det är att berätta för person X som, som inte är insatt i, i kosmetik, kosmetika eh, och som ska handla att så här, du måste inte köpa babian bara för att det är det dyraste. Det är ingen garanti för att det är det bästa. Det är det man försöker säga. Att så här, du, du som inte har koll kanske lika gärna kan köpa ett skitmärke, för att det spelar en så stor roll. Men vill du engagera dig så tror jag att man ska skita i vad de säger på, på Plus och helt enkelt eh, testa sig fram, eh, lyssna på rekommendationer, eh, undersöka på nätet, kolla innehållsförteckningar, mm. läsa på. Eh, för att det finns massa att lära sig om, om eh, vad vi har på våra hud. Ja, och det eh, vill också komma... Ja, jag jobbar ju med att sälja schampon och balsam, bland annat. Eller ja, det är en försäljningsbit, men jag väljer att se det mer som en service. För folk behöver schampon, oftast, om man inte kör balsammetoden. Jag skiter i schampon. Men jag har sagt, vid mer än ett tillfälle, jag har tipsat all, väldigt många av mina kunder om att de kan ta eh, kokosolja och använda som inpakting. och att de kan köpa L'Oreal's l Net hårspray för den är tusen gånger bättre, du behöver inte köpa hårspray för få spänn, och speciellt inte om du inte ska sprida ditt hår varje dag. Uh, och uh, det ger ju, alltså visst, det ger ju mig legitimitet liksom som, med det jag gör, men jag tycker liksom att, ett, man ska veta varför ett någonting fungerar om man ska sälja det, och man ska alltid vara ärlig, men det är ju min naiva sida. Jag tycker liksom att ärlighet vinner man mest med. Du säljer inte produkter, du säljer din expertis. Ja. Eh, på tal om det. Mm. Eh, jag har hittat, eh, jag vet i förra avsnittet pratade jag om det här med pH-värdet för huden. Mm, surt och basiskt Ja. Eh, vi har ett shampoo som har eh, surt i pH-värdet. Mm. Och så var jag så här, huh. Så att det finns, för då är jag så här, okej, okay, men det låter rimligt. Så blev jag så här, kände att jag måste liksom kolla upp mer om just surhet och vad, varför det är gynnsamt. Och då är det till exempel, till exempel, till exempletariskt. <laughs> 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 så att svamp inte gillar sur miljö. Och en av de klassiska sura, eller en av de klassiska hårproblemen är ju Var Varav en är en som är, alltså, är på grund av svampinfektion. Svamprelaterad mjöl. Ah. Eh. När du säger att svampar är inte till sura miljöer, jag ser ju bara en så här förmänskligad svamp som går in på en krog som är jävligt otrevlig. Bara, här var ju ett sunket ställe, och så går den igen. <laughs> <laughs> Nej men, eh, och de, de här PH-schampona är ju då till för folk som har psoriasis och eh, andra typer av typ, A-mjäll, fetemjäll, mjäll, Och eh, de löddrar inte, precis som... Det kan inte, för då är det, blir det alkaliskt och då tar det upp värdet. Ja, alkoholiskt är inte bra. Så, ja, men då bli, jag blir bara så väldigt glad över att se att det finns, liksom, när saker sitter ihop. Och man känner lite så här, Eureka! Och bara, ja men det funkar. Det, det finns liksom en tanke bakom det. Samma sak som, alltid när vi får in nya produkter så brukar jag googla vad det är. Det står på innehållsförteckningen. Är det lite som att du känner dig som Hårneo som kan se genom Hårmatrix? Ja, lite. Du bara, jag ser koden. Det är bara nollor och etter överallt. Ja. Om det är någon som har några, typ, vill fråga någonting, tänker jag då, generellt om typ vad de behöver för schampo, eller typ, så kan vi fan fråga mig på Twitter då. Jag kan väl liksom erbjuda mina tjänster. Let's do this shit. Samson! Mm. Du har hår. Yes. Glöm inte att tvätta det. Tack. Jag ska prata om något helt annat nu. Okay. Eh. Är det något som är hårigt? Ibland. Ja, bra. Vi, bra, pratade, vi pratade om troll och, och rövhål tidigare. <laughs> Båda är håriga. En, eh, om man gör ett vändiagram mellan så här, rövhål på nätet, <laughs> troll på nätet. Där de här möts mm. eh, brukar vi kalla Gamergate. <laughs> Indeed. Gamers ska väl in på någon klungare där också. Hur som helst i alla fall. Eh, sedan några veckor tillbaka så finns det en, eh, en tjänst kan man väl säga som man kan prenumerera på som heter Block Together. Det finns även en som heter Blockbot. Eh, på Block Together så kan man då lägga upp eh, listor över eh, människor på Twitter som man vill blocka. Mm. Och då finns det en blockbot som är riktad till Gamergate. Så att om du är en av de som inte håller med det som sägs i Gamergate och inte är så intresserad av att höra vad de har att säga, så kan du då ja, använda dig av det här verktyget då. Eh, block, fan så här, Blocker helper. Eh, block together, förlåt. Mycket olika namn här. Vilken är det? Det finns två olika, det finns BlockTogether och TheBlockBot. De fungerar i princip exakt likadant. Okay. Sen så finns det ovanpå det då, alltså det här är ju bara en tjänst som gör en massblockering baserat på en lista. Sen finns det olika listor för lite allt möjligt. Typ så här, jag vill inte ha spoilers för Game of Thrones, kan du säga. Mm. Och då kan den blocka sånt. Hur som helst, det, det, det finns då en Gamergate-lista. Och för att hamna på den listan så måste man uppfylla vissa kriterier. Det här sköts automatiskt av ett system och inte av en person. Det finns vissa utvalda personer som automatiskt man har valt är blockade. Och det är då ledande aktörer inom Gamergate-rörelsen. Mm. Sådana som hörs mycket, som har mycket publik. Och sen så har man då byggt formlen runt de här alltså om du följer ett visst antal av dem eh, så räknas du också som en, en GamerGatare och blir du också med på blocklistan om du tweetar ofta med hashtaggen GamerGate eh, så kan du också hamna på samma lista, särskilt kombinationer av de här olika sakerna kan man eh, välja säg att jag är på andra sidan mm. kan jag använda det här verktyget också hur menar du? Säg att jag hatar feminister och allt de pratar om. Det finns säkert en motsvarande lista för en, en anti-gamergate. Ja, men jag menar, det är, det är inte samma verktyg. Jo, alltså verktyget är bara en apparat som kan blocka. Mm. Sen är det listorna som du väljer att, att mm. använda för funktionen som påverkar vad det är för någonting du blockar. Hänger du med? Ja. ja. Eh, och den här Gamergate-blocken har då blivit väldigt uppmärksammad. Åh, tackars Gamergate. Ja, för <clears throat> gamergate är förbannade. Säg något nytt. Mm. Men nu är de förbannade, inte på etik i speljournalistik, utan för att eh, de har ju all rätt att få till sina åsikter. Ja, det kanske är sant, men vi har också rätt att inte behöva höra dem. Det är det jag skulle komma till. Ja, eh, yttrandefrihet, som är det jag egentligen har som mm. mål med den här lilla pratan. Eh, yttrandefrihet är en eh, sak som gäller mellan människan och staten. Det vill säga, det kan inte lagstadgas runt vad jag säger. Det finns undantag för det, och det har att göra med hets mot folkgrupp och liknande, och hat. Mm. Men, när man pratar om yttrandefrihet, så handlar det om att staten har inte rätt att förbjuda mig att yttra mig om dittan och dattan. Dittan och dattan är ett jävligt kontroversiellt ämne. Ja, men det finns ingenting som, som har med yttrandefrihet att göra mellan mig och dig. Precis som ett företag inte är skyldiga till det. Alltså om jag har ett forum som jag driver själv mm. och du har skrivit upp dig på det forumet och så, så bannar jag dig för att du säger någonting som jag inte håller med om. Då inskränker inte jag din yttrandefrihet Nej. för det här är ett privat forum. På samma sätt som Xbox Live kan stänga av folk som yttrar sig rasistiskt för att för att det är i, i, i Microsofts <regret> rätt att mm. få göra det, för det är deras forum. Och Microsoft är inte en stat, de kan inte stadga lagar, och därför, det de, de kan styra över det deras egna områden. På samma sätt som Facebook kan ta den uppgifter och plötsligt dela dem med folk, för det är någonting du har gått med på någon gång i tiden. <går> nu... <går> <går> inte riktigt samma sak, men sure. Jag, jag tar upp det här, dels för att jag vill prata lite snabbt då om, om yttrandefrihet, ja, som, som du sa. Det ger dig rätt att säga vad du vill, men det ger också mig rätt att säga, jag bryr mig inte. Det han är jävligt bra. vet när han ska flyga förbi. Ja, han är väldigt bra på det. Är du intresserad av det här så kommer vi lägga upp länkar mm. ifall du också... Jag, jag, kan, jag använder mig av det. För att ja. det. Det gör att man plötsligt är mycket friare. För att om jag som privatperson innan twittrar någonting om Gamergate, särskilt om jag använder hashtaggen, så innebär det att jag sen har ett halvt dygn av trakasserier att vänta. Ja. Men med den här blocken så visst, de finns fortfarande där. Men jag ser dem inte. Jag behöver inte bry mig om dem. Men en sak jag känner är lite problematisk med sådana här verktyg. Men det är inte bara det här verktyget, utan det är en generellt beteende. Det här att man liksom bara håller sig i sin egen sfär och att man inte blir... Man stannar i sin ekokammare. Mm, och, och att man liksom inte blir utsatt för, eller vad man ska säga, saker som händer runt omkring Att man liksom, ja men vi feminister håller ihop och vi pratar inte med någon annan. Så man blir liksom lite världsfrånvänd till slut. Jo, det är väl det som händer. Dels så händer det ju förstås jättemycket. Men samtidigt så förstår jag ju också att om man är i ett utsatt läge, att man blir trakasserad hela tiden, så kan jag tänka mig att det är jävligt skönt att inte behöva bli det. Vi det minns ju bara hur det var med Sverige, grejen och ja, runt dig, Samson. Jo, den är ju den är härlig. Den, den blommar ju upp ibland mm. då och då när de säger han twittrade det här för ett, ett år sedan. Men, men jag har jag fan glömt bort vad jag skulle säga. Men ja, precis som du säger, man ska akta sig för att bara, bara beblanda sig med de som tycker likadant. Men man har heller ingen skyldighet att orka stå ut med allt det Nej. andra. Nej, men precis. Vi har haft en diskussion rätt ofta på Facebook. Med jämna mellanrum så, så säger jag till på Facebook att säga, hej, om du röstar på Sverigedemokraterna så säg till mig så jag kan ta bort dig som vän mm. för jag är inte intresserad av att ha någonting med det att göra. Och då, då har jag så här, ofta libertarianvänner, eller liberaler till vänner, som är så här... Ja, du, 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 du föraktar människor och du, de har rätt till sin åsikt. Ja, det har de, men jag har inget krav på att jag måste lyssna, för jag orkar härligt talat inte. Nej. Jag mår bara dåligt av att ha den informationen. Då är det bättre att jag bara utesluter den här personen ur mitt liv helt och hållet och så behöver vi inte tänka mer på det. All, ja, jag, på, det alltså på det stora hela så är det klart att det är bättre om jag hade tagit en diskussion med den personen för jag hade antagligen kunnat övertyga människan eftersom jag i regel är smartare än de här människorna. Men, ja, tre <taka> procent. Jag, jag, jag pratar mer om dumheten hos, hos rasister. Men, men jag känner att jag, jag, jag orkar inte vara stålmannen där. Nej. Eh, jag, jag mår inte bra av det. Jag mår bättre av att bara stänga av det. Ja, men det här är ju... Eh, jag tror att ett av de stora problemen med eh, alla typer av fighter, eh, vare sig den är för svartas rättigheter i USA, Black Lives Matter, eh, eller om det bara handlar om att man ska få lika lön för lika arbete, eller vad det är än var man kämpar för. Eh, du har, det blir lite som ett privilegium där då, att man väljer att inte ta del av det längre. Men människor tvingas fortfarande vara i den. Vissa människor kan inte välja bort det. Och, du menar att jag i det här fallet som kan blocka dem här privilegierna? Ja, det kan jag tycka. Ja, det finns en sanning i det också, i och med att jag inte behöver det. Samtidigt kan jag tycka att jag som är invandrare, eh, tar mig rätten som utsatt att säga jag vill inte höra det där. Ja, och jag kan väl, alltså jag kan säga, alltså jag säger inte att något är rätt och fel, jag vill bara problematisera kring eh, just det här att stänga in sig själv och inte lyssna på sak, negativa röster och ingen. Alltså jag kan ju också känna till och från att jag inte orkar eh, köra fighten eh, att jag liksom behöver fylla på mina batterier för att orka igen. Och det är jag säkert inte ensam om att känna. Så på så sätt så är det väl kanske bra. Men att, att man kanske ska lägga ett vanande finger på att eh, inte bli blind. Utan att använda liksom verktyget med måtta. Och ändå på något sätt befinna sig i verkligheten på något sätt. Så känner jag. Ja, jag, tycker inte, jag tror inte man löper särskilt stor risk. Um. För det känns som att jag visst, ekokammare, det, det är en allmän grej som kan bli ett problem. Men jag känner också att en människa med fötterna på jorden och med hyfsad nutidsorientering eh, förstår klickmentalitet och kan se då att utanför min bekantskapskrets och de jag pratar med regelbundet så finns andra åsikter som inte är överens med det. Och det, alltså, det jag tycker är inte samhällsnorm. Jag tror att folk är medvetna om det, men jag tror inte att... Eftersom man, vi som människor har en, en benägenhet av att liksom se saker som bekräftar vårt eget sätt att tänka, så tror jag att... Även om man är medveten om att, i vårt fall då, att det finns borgare där ute, så eh, har jag svårt att ta till mig när det finns information som stödjer att... De kanske hade rätt om något, för att jag vill inte att de ska ha det. <laughs> där, där får du ju applicera ditt, ditt vetenskapliga tänk. Mm. Det är fler, mer veten, ja, ja men det är det jag skulle komma till. Mer vetenskapligt tänk, mer skept, alltså skepticism. Även mot det interna. Alltså det, det, gäller ju, uh. det, det finns ju feminism, feminismgrenar som jag inte håller med. Det finns feministiska tänkare som jag tycker har fel. Mm. Och jag kallar mig ändå feminist. För i grund och botten så tror jag fortfarande att det är en bra mm. grej. Liksom. Um, men men ja, man behöver alltid titta åt alla håll. Och jag, jag tror som sagt att är man, är man någorlunda vettig och nutidsorienterad så, så blir man inte... De här Flashback-trollen som inte förstår att då alla, alla röstar ju på SD, tycker de. Ja. För att alla som hänger i deras trådar på Flashback gör det. Jag, jag har svårt att se att en intelligent människa som är vettig gör, drar samma slutsatser. Vi får hoppas det, men jag tänker mig, man kanske inte ska ha det som någon slags utgångspunkt, man kanske ska ha en mer utgångspunkt. Punkt av att folk inte är så smarta. Ja, men fan, jag, jag är så jävla trött på att anpassa mig efter pöben. Ja, men du Okej, okay, men gå och lägg dig i din bubbla så tar jag hand om resten. Ska vi gå vidare med den här podden? Ja, jag vill, jag vill ta en, en, en positiv vändning på det här ganska allvarliga samtal ja. vi har haft. Um, i, I alla målning finns det en silver lining, brukar man säga. Nej, det är fuck off, som mm. håller i lite silversked. <laughs> efter regn kommer solsken. Och fuck off, för hundra år sedan ja. så pratade du och jag om The Hobby Lobby. Ja, just det. En hobby, ett företag som säljer hobbyprodukter. Ja, men typ Panduro i USA. Ja. Eh, hobby Lobby är ett eh, familjeföretag med eh, grunderna i, i kristna värderingar. De är väldigt mm. religiösa, familjer som har startat det här. Och de ville inte behöva betala eh, hälsoförsäkringar till sina anställda när det rörde sig om abort och liknande, för att det stred då mot deras religiösa övertygelse. Och eh, det gick ju faktiskt igenom i amerikanska högsta domstolen att de har rätt att neka till den sortens hjälp. Oh, yeah. För att företaget som, sådant bygger, alltså, företaget som sådant är registrerat kristet och därför så har de också yeah. rätt att nyttja sin kristna tro för att slippa betala för aborter som strider mot deras Jag oh, hinner inte mig från att bli utmattad bara av att Nej, höra men, men, men. Nu var det Silver Linings jag pratade om. Okej, okay, örnar. Oh, no, got <laughs> eh, Amerikanska satanistkyrkan, The Satanic Temple, eh, oh. lutar sig mot, denna, mot detta eh, HD, och nu menar jag inte motorcykeln, utan Högsta domstolen, eh, detta HB-uttalande eh, som ett prejudikat och förklarar då att med det så kan de också yrka på liknande rättigheter. I USA, om man vill genomföra en abort, så i 33 stater, eller 35 totalt, men i 33, eh, 35 stater kräver att om en kvinna ska göra en frivillig abort, mm. så måste man bli informerad om alternativ. Eh, och de här allt, eh, informationen är ofta då eh, skriven ur ett Ska vi säga kristet perspektiv då? Det handlar mycket ofta om att man försöker liksom förmänskliga fostret då och liknande för att få kvinnan som har frivilligt valt att göra abort att eventuellt ångra sig för att, du vet, i deras ögon är det mord. Satanistiska kyrkan yrkar ju då på att, regarding personal health, Uh, we base our belief on the best scientific understanding of the world, regardless of the religious or political beliefs of others. Ok I, so are state-mandated informations with no basis in scientific fact, violates our religious beliefs. Så so, uh, talesperson för Sataniska kyrkan, Lucian Greaves, säger, uh, jag läser igen då, ”While we feel we have a strong case for an exemption regardless of the hobby lobby ruling, the Supreme Court has decided that religious beliefs are so sacrosanct that they can even trump scientific fact. This was made clear when they allowed hobby lobby to claim certain contraceptives for abort abortif abortifications, jag vet inte vad det betyder, which in fact they are not. Och de har också satt upp en hemsida då, där kvinnor som eh, vet med sig att de ska eh, snart bege sig till en klinik för att då diskutera en frivillig abort, eh, där på den hemsidan kan de skriva ut ett brev som de kan ge till sin healthcare provider som förklarar då varför de inte ska ta del av den här pro-life-informationen. Pro så att Satanska kyrkan äh, sätter ner foten och hjälper kvinnorna att slippa med den här ångestframkallande, äh, ju mer på barnet-samtalet. Det är ju fint. Ja, Satan är bra på det sättet. Vi tänker. gillar men... Satan, vi gillar <laughs> Satan. Oh, det, jag vet inte, det var en väldigt liten silverlining, men den var i alla fall liten. Det fanns i alla fall. Det är en liten ödets ironi. Oh. Att, att en, den kristna gruppen som lyckas få igenom att de, de har rätt till att vägra abort, eller till och med rätt att vägra vissa tabletter som de hävdar är abortledande. Mm, lutat mot samma domstolsbeslut så kan satan, satanistiska kyrkan säga, och vi hävdar därmed rätten att slippa höra ert jävla dravel när vi behöver göra abort. Mm. Eh, på tal om företag i USA, Ja. Yeah. Walmart, mm. de har ju eh, en konkurrent. Quickiemart. <laughs> eh, nej, kommer inte jag vad det heter, och jag har inte det men jag bara kom att tänka på det när du pratade om Hobby Lobby att Walmart har ju varit lite i blåsvädret för att de ger skitdålig lön till sina arbetare. Eh, och de säger att de gör så för att de ska kunna hålla priserna nere. Mm. Walmart ägs, om jag tar helt fel, av en familj och de har massa, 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 massa pengar. Eh, nu har det kommit en eh, contender som har lägre priser, bättre betalt för sina medarbetare och bara allmänt bättre hälso... Försäkringar och sånt. Jobbet var Walmart i det här Hur läget. Hur alltså. kan det gå ihop? Sig? Jag ville bara nämna det. Att det, det, var, det var Jag bor ju inte i USA, så det påverkar <laughs> Men kan det inte vara eh, så enkelt som att... Eh, Walmart har... Eh, de är ett aktiebolag, här för mig. Kanske. Vilket då gör att de har en massa aktieägare som de måste redovisa vissa vinster inför. Och gör de inte det så urlakas företaget på pengar. För det är ju ett, man måste ju konstant göra en ekonomisk utveckling. Man kan ju inte bara så här... Ja, du vet, vi kostar så här mycket, vi tjänar så mycket, peach Du måste ju hela tiden ha liksom en... Vad, vad är det fan det heter? Man måste hela tiden öka i inkomster. Bruttonationalprodukten? Nej, nej, nej. Nu pratar du om länder, det är inte samma sak. Nej. Jag pratar okay. om enskilda företag som är världsnoterade. Uh -huh. Man behöver ha en, en konstant ekonomisk utveckling åt det positiva. Uh -huh. Så att även om så här, vi tjänar bra, vi kostar en miljard om året, vi tjänar fyra miljarder om mm. året. Det går inte att stanna på det. Nej. För då sjunker man i värde. Man måste hela tiden öka i värde. Det, alltså... Eller man måste tjäna mer och mer och mer hela tiden. Uh -huh. Ja, och det är ju samma sak för världsekonomin. Så ser världsekonomin också ut. Jo, jo, men nu, att... nu pratar du makroperspektiv. Jag är inne på ett, nu, jag nu, nu går vi över till makro. Okay. För, för, för fan. Kan vi inte bara... Varför kan inte utvecklingen bara stanna av lite? Bara ett litet stund så världen kan återhämta sig. Det känns som att det är... Alltså... Ja, men du jag vet. känner... Ekonomin, ingen fattar hur den funkar. Alltså jag känner att vi behöver... For reals is yo Nu när vi inser att vi har byggt ett system eh, på felaktiga grunder, det vill säga att eh, våra resurser inte är oändliga och ge gåvor från gud, att vi kanske behöver se över hur vårt system fungerar för att vi håller på att förstöra allting. Men nej, man Åh, bara... Jag är så trött på det. Men du, ska vi inte avsluta den här podden snart? Jag känner för det. Ja, vi avslutar med att ta upp lite lyssnarbrev som oh yeah, har kommit in under oh yeah. veckan. Mm -mm. Om man vill nå oss för att skicka in ett sånt här lyssnarbrev så kan man ju antingen kommentera direkt på våran sajt, omnipodden.se. Det går också bra att mejla till oss, omnipodden Vi finns också på Twitter under namnet omnipodden. at för mig, at Frankie. ifall ni vill nå oss enskilt. Facebook, YouTube, you name it, vi finns fuck överallt. Ornen har inget eget Twitterkonto. Att fuck off ornen. In och regga nu fort. Uh, Peter... Scarafe? Scarafats? Scarafats! Peter Scarafats Salander skriver Hej, Samson och Frankie! Tjena, tjena, tjena. Nu är längtan över för er, för nu kommer mitt mejl. Jag har tänkt skriva flera gånger, men det har alltid dykt upp något annat. Men! I avsnitt 24, det var alltså 11 avsnitt sen, 16 avsnitt sedan, 12, så pratade ni om en robotrestaurang, att ni skulle vilja oh yeah. gå på en sån. Mm. Det kan ni! I Sverige! I min lilla stad Lidköping, som har fått Europas första robotrestaurang, och de funkar ungefär som Sam som beskrev det i avsnittet. Det är roligt, och det är god mat. Så nu tar jag och hemmer hem er till mig, så går vi och spisar på restaurangen. Ni är så välkomna till min lilla familj, kramkalas och tantpenis, Peter. Fan vad mysigt. Vi måste åka till Lidköping känner jag nu. Ja. Alltså på riktigt. Ja, ja, för, alltså, for realties, Joe. Ja. Lidköping. Ja. Eh, vi har inga pengar, vi är fattiga som löss. Men eh, vi dagarna. tänker så kommer jag hälsa på dig. <laughs> nu... Eh, och, nu... Kanske... Ja, 2015 kommer vi definitivt vara där. Ja, ja någon, någon gång under 2015, någon typ långhelg eller någonting, ja. så, så är det du och jag som bokar resa och hotell i Lidköping, enbart för robotrestaurangen. Ja. Ja, och för Peter, obviously vi är ja, inte. Otrevliga eh, så, men, men, ja. men alltså robotrestaurangen i sig hade räckt. Vi tänker inte se när vi gör det, jag bara. Vi <laughs> kommer bara att upp. Nej, men vi kan väl säga när vi är där, ifall det vi, vi Har vi fler ja. lyssnare i Lidköping som vill hänga? Vi kan väl göra en hel utekväll av det. Ja. Haka på oss och käka robotmat. <håll> Undrar om det är skruvar. snorf. <håll> <håll> snurf! och snurf. Joel Fransson skriver också till oss. Ja. Tjena! Tja! Tack för en alltid bra podd. Tack för en alltid bra kommentar. Jag tänkte komma med lite frågor bara. Jag vi tänkte komma med lite svar. Mm. Uh, för det första, har ni funderat något på att ha gäster i podden? Jag tror det skulle kunna vara roligt att dra in en gäst, kanske typ var tionde avsnitt eller något. och mixa upp snacket lite. Och ni är väldigt lika, ni delar mycket liknande åsikter och kanske vore det kul med någon utomstående. Det låter som roligt rolig idé, vi har varit tänkt det. Ja, uh, uh, vi har väl egentligen tänkt göra det redan för länge sen. Uh. Vi ska bara köpa lite utrustning. Och nu ska vi inte tiga pengar den här gången. <laughs> men men eh, vi har bara två mikrofoner eh, ja. och vi har bara ett ljudkort som kan ta max två mikrofoner. Eh, Sampricket gjorde en jättedrive när jag var där eh, för att få in det här. Men vi, i och med att vi har liksom redan börjat så att, kommer vi kunna fixa det här själva, skulle jag tro. Men vi har ja. väl tänkt att under 2015 så ska Fick, vi fixa ja, lite... Men precis, allt sånt där är på väg. Men, eh, ni får hemskt gärna komma med förslag och idéer om det är några speciella personer ni tycker att vi ska ha med. Ja, vi kan ju få ta på vem som helst. Ja, ja, ja. Jag snackade med kania igår, han bara, inte torsdag, jag är upptagen då. men det Så upp. han på svenska också? Ja, han, alltså, bara, han kan ju svenska. Han är från han är ju, uh, Skellefteå faktiskt. Aha, mm. uh. Ingen har bort i Säffle, ingen har varit i Säffle någonsin. Uh, vi går vidare på, på nästa fråga från Joel, för han har fler frågor. Mm. Har ni sett filmen Predestination? Vet inte, kanske. Jag tror det skulle passa er väldigt bra som diskussionsämne. Den tar upp allt mellan transkön, öde, tidsreseparadoxer och en hel del mer. Den låter ju fan awesome. Måste vi, jag tror vi, vi kollar på den efter det här. Predestination, det känns bekant. Ja, jag, jag kanske har sett den. Jag behöver se eventuellt ett fejs. Uh, men uh, vi har ju... Jag, får, jag, får, jag, får jag avslöja en grej? För våra lyssnare? Jag vet inte vad det är. Så att du vet du visst Du kommer bara veta det. Ja, okay. men avslöja så kan jag säga stopp! Ja. Eh, vi har ju faktiskt eh, specialavsnitt på gång. Eh, och den här gången handlade det om ett, en sci-fi-film vi såg på bio. Jag ja, just ja. Mm. <laughs> Där har jag följt lätten ner för Samson. Jag hade glömt bort det. Ja. Eh, vi vill prata, eller snarare göra en ganska djupgående analys. Eller, som, Ja, inte vad <går> du säljer. Vi ska göra en djupgående analys. Eller ja, vi, ska kan, vi ska prata om äh, kläderna ja, i nej. Interstellar ställer. Vi, vi båda två är väldigt förtjusta i sci-fi och vi såg ja. en ganska bra sci-fi som är värd att prata om. Så vi tänkte ja. att vi skulle ha ett samtal om Interstellar Vi tänkte att vi skulle släppa det som ett specialavsnitt, alltså utanför våra vanliga podcast, så att Det är någonting man kan ladda ner om man vill, men det kommer inte drabba någon som Nej. kanske inte har sett filmen än och bara, jag kan inte lyssna på veckans avsnitt för att jag vill inte bli spoilad. Ja, och vad fan är Mexiko? <laughs> <laughs> ja. Jag kan inte släppa det så här <laughs> roligt. <sighs> så det är på väg. Jag har till exempel lyssnat på Soundtrack som finns på Spotify, Eh, under senaste veckan, jag har varit på jobbet till och från. Soundtracket finns alltså mer än under bara senaste veckan. Men Frank, lyssna på det ja, senaste Ja, jag veckan. har lyssnat på det eh, senaste veckan. Och eh, har du inte lyssnat på det, så eh, lyssna på det. Ja. För det är så... även, även om du som jag egentligen inte gillar hon Simmer Ja, han har små ögon. Han vet inte ens Mexiko ligger. Jag tycker han är knepig. knepig ja. man. Men, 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 men vi är... mer om det i specialpodden då. Som kommer när den kommer. Simon Park har också mejlat oss. Hej igen, Simon! Mm. Kul att i slutet få höra att man omnämns trots att man inte har skrivit. Det är alltså Simon som har någon slags jävla kukhemlis tillsammans med sambo. Med min sambo. Fan. Jag kan inte prata, så upprörd är jag. <laughs> Frankie. So. Frankie och Simon har någon slags jävla hemlis som inte jag får vara med på. Jag tycker det här är jobbigt. Hur som helst. Äh... Det kommer antagligen vara någonting du pratar om i nästa avsnitt. Vad äh... ska jag prata om i nästa? Ja, ah, skitsamma. Uh... Nu är jag här. Apropå det, jag måste prata om saker som har med det här att göra. Ja. Jag... Ge mig ett ögonblick. Vänta. Underhåll oss. Bättre kan du för fan. Idag så hände en sån jävla rolig grej med katterna. Vi har ju inte gjort en cat update. update. Kirk höll på att rengöra sitt kön. Han reagerade precis som att han plötsligt insåg en grej när han var nere med tungan och bara... Oh, I got no balls. <laughs> Och så tittade han titta en upp, ut och tittade på mig med så här förskräckt blick. Och sen kom Ash och så slog han till henne på käften och hon slog tillbaka och sen sprang de därifrån. Det var väldigt udda ögonblick. Och ja, jag försökte ta upp på det. Det var svårt. Men ja, det var veckans cat update. Jag håller fortfarande på, så jag undrar ja, hur... ähm, Apropå katter. Äh, jag funderar på om äh, fler där ute har katter. Det lär ni ha. Vi vet att Christian har, som mm. brukar skriva till oss ibland. Mm. Han har också en, en han har hund. Då, också. Och sambo. Ja, Alla är slags husdjur. Fel. Men nej, men jag bara... Har ni är några roliga så här. Nej, jag vet inte. Vi inte jag vill bara... ha foton. Alltså, så, ni som har husdjur. Fota era husdjur, berätta vad de heter, varför de heter Något kul som har hänt, något speciellt med just er. Ja, ja men det är, ju, det är något speciellt med... Alltså, jag känner mig lite som en förälder. För jag, när jag träffar människor som jag inte känner eller träffat förut, eller det var länge sedan jag såg dem, en av de första grejerna jag gör är att visa en bild på mina katter. Det här är mina katter. Det här heter inte Kirk. Det här är Ash. Och, sen så, och så ser jag liksom hur personen, om det inte är en kattmänniska, bara bara, vad är det för fel på dig, kvinna? <laughs> så jag vet hur det är förälder nu. Alla föräldrar ute skriker. Jag vet exakt hur det är. Förutom att mina barn redan kan gå. Jag behöver inte byta någon slags blöja på dem. De skriker aldrig i lokaltrafiken. Nej. Bara allmänt är väldigt underhållande. Barn är underhållande ibland, men mest irriterande. Samtidigt det tar det lång tid på dig. Ja, men det är för att det tar lite tid med den här jävla, jävla Facebooks fel. Jag håller på att jobba på det här. Jag skulle vilja göra reklam för en grej som vi har hemma. Och jag är lite osäker på om det är bra att göra reklam för den eller inte, för att då kanske alla köper den och då tar den slut. <laughs> ja. och det är alltså ett ljus som finns... Ett doftljus. Mm. Jag hatar doftljus. Eller, Utom det här doftljuset. Det är helt absurt. Det här är det enda doftljuset som jag tycker är värt någonting. Det kostar 60 kronor, finns på lens eller på Muji-avdelningen på Oléns, så Det är inte alla som har det, finns att köpa på nätet. Men det är ett doftljus som luktar eldstad. Alltså, vedeld. Ja, Det luktar som att du har en, en brasa igång. Det luktar inte... Det luktar lite så kära och lite trä. Och det luktar så jävla gott! Och det är perfekt nu i alltså, jultider. Om du är en sån där som eh, gillar att gosa in dig i någon filt och läsa någon bok, så tända ett sånt här ljus. Om du är en sån som gillar att spela tv-spel eh, och inte vill tänka på eld, så kan du ändå ha en sån här. För det, är, fan, det luktar så jävla mysigt. Eh, Samsons mamma var här och blev frälst på två sekunder. Sen gick vi, åkte vi in till stan bara för att hon skulle få köpa sådana ljus. Inte Så bara, bara därför. Nej, men det var. Vi gjorde lite saker i stan också. Ja, men hon var ju, hur många ljus köpte hon inte? Liksom? Jag har hittat det jag behöver nu. Ja, okay. ja I alla fall, eh, Muji, ljuset heter Firewood. Eh. Logfire heter det väl? Det är det som står på ja, Logfire. I alla fall. Bra där, Samson. Ja, eh, coolt är det här, i alla fall. Jo, jag, eh, jag vill skicka ett tack. I podden, Till Dennis Norman. Mm. Dennis kontaktade mig via Facebook. Och han undrade vad jag hade för adress. Vilket känns lite skumt. Sådär. Men, mm. men efter mycket om så, så löste vi delutad information på rätt sätt. Och Dennis skickade mig en present. Va? Jag, jag gillar ju Turtles. Mm. Och min favoritturtle är ju Rafael. Mm. Det vet Dennis om. Så Dennis har ordnat en liten plast-Rafael, eh, sådär 5-7 cm lång. Eh, en liten plaststatyett. Eh, och en stor och en lite mindre pin med Rafael på, som jag Ooh. fick. Så tack så jättemycket Dennis. De var klockrena. Jag är jättenöjd. Jag ville verkligen inte glömma bort det eh, till, till avsnittet idag. Så därför var jag tvungen att bara kolla upp så jag hade rätt uppgift ah. här på Dennis. Mm. Eh, Hej Dennis! <laughs> Asbra Dennis! Uh, Nattemännis! Jag skulle säga att det var någonting among men, men jag kommer inte på vad man brukar säga där. A hero among men? Ja, kanske. A stranger? A person who looks like a human? Who looks like a rock and you don't like that? <laughs> det där är så himla Det där är internhumor. Sjuk, sjukt, sjukt internt. Simon Johansson, eller förlåt, Simon Park heter han ju. Han, han undrar hur, hur det går med den där videon vi skulle göra för hjälpen med hårddisken. Mm. Den, den har vi glömt bort. <laughs> Men bra att du påminner oss, Simon. Det ska vi styra upp. Ja, eh, jag funderar på om vi ska göra lite olika settings, som man kan få välja mellan. Nån sån här cozy... Eh, Gud, vad du ska göra avancerat. Vi har en lista över saker vi har lovat att vi ska göra eh, åt folk. Vi ja, Jag bara tänker på vad vi har för rekvisita hemma. <laughs> som, som sitter och är mysig och... Med din sån pipa. Min, min e-pipa. <laughs> Sista kommentaren för idag. Ja. Kommer från spel Hej uh. Linja. Angående bärnstenen. Vi pratade ja, om Lite nu. mer återkoppling? Ja, tredje återkopplingen. Åter knypling. Tredje knypplingen på bärnstensfenomenet. För de som undrar, vi har alltså pratat om bärnstenshalsband mm, till husdjur. Två avsnitt tillbaka, tror jag. Ja, eller en miljard. Jag kontaktade, nu som jag kontaktade faktiskt spindeldjursforskare. Jag antar att det är för att vi pratade om fästingar. Mm. Och veterinärer angående det, eftersom anekdotmänniskorna var så envisa, anekdotmänniskorna är de som förespråkar och mm. Bernstein. eftersom de ansåg att man kunde ladda ett Bernstens halsband i solen, att det skulle leda till ökad spänning och därmed effekt. Uh, uh, okay. Eh, vilket såklart är humbug, ja självklart. Jag, äh, jag börjar med så här bara, seriöst, är det det de tror man gör? Ja. Den lilla, lilla, lilla statiska elektriciteten är som ni sa, helt opåverkbar på spindeldjur som fästingar och loppor. Enligt forskare, men de är ju big pharma! Det är kanske är amerikaner som hittar på det här med tanke på Amber, men sluttjatat om det. Om jag tvättar mig i ansiktet två gånger om dagen? Nej. You go, Linnea. Du är som jag. Fight for your right to only tweatta yourself once om dagen. Eh, kanske en gång på kvällen. Jag har läst på lite om hud nu, Frankie. Jag undrar om det är okej okay att tvätta ansiktet med händerna eller om man bör använda något annat. Trasa, bomullspads, handduk. Jag frågar dig. Ja. Um, som... Um, uh, alltså, man kan tvätta med händerna. Alltså, du, du har ju liksom... Klart, alltså, du har ju bakterier på händerna som du kanske inte vill ha i ansiktet, men du kan ju, om du bara tvättar, de försvinner ju. Tvätta, tvätta händerna först? Ja, om, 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 alltså har du precis bajsat, tvätta händerna först. Är det vanligt så tänker jag... Om det var typ fem minuter sedan så är det peachy, bara kör på, tvätta ja, händerna. Nej, men alltså, men precis. Jag tror, <laughs> du kan inte säga, ja precis, jag säger så här, fem minuter efter du har bajsat så tvätta inte händerna. Nej, men det försvinner händerna. ju avdunst med tiden. Oho. Man laddar ju dem i solen va? och det gillar vi inte bakterierna. De bara så här, Åh, det här är Nej, som men bärnsten. Det, det, det jag ska säga är att har man, alltså det, gör ju, det är inte jättemycket bakterier och om man då ser till att tvätta sig eh, med eh, saker som gör att du håller en sur pH-värde så kommer eventuella bakterier inte trivas där ändå. Eh, eller de bakterier, ja. Så, så det är sura PH-värden som gäller? Ja. Man ska alltså bada i, i vinäger? Det, eh, det är dock för torrt. Du kan bli till och med få typ en konstant torr hinna på huden. Oh. Så att du aldrig blir... I am intrigued. Not really, though. Det man kan göra det är att man gör den här eh, washcloth-grejen. som... Eh, eller hot... Vänta, det är svårt att säga. Hot cloth cleansing. Heter man har en bit tyg. Som man alltså det värmer. man gör är att man tar eh, rengöringsmedlet, oljan eller krämen eller vad man har. Tar den, Bärstenen. <hör> eh, drakt på ett torrt ansikte, masserar in det och sen eh, tar man en varm fuktig handduk, liten flanellbit. Där, flanell? Ja. Oh. Frigolit, <hör> <hör> eh, Som man sen torkar av det med. För att då... Oh, när jag var liten, alltså riktigt liten, mm. så brukade min mormor tvätta mig så. Vi kallade det för katttvätt ja. Då hade vi en liten handduk. Och så, jag var så liten så att jag kunde ligga i handfatet. Så rengjorde hon mig med handduken. Det, ja, och sen då syran på det. Ja, men som sagt, man kan tvätta sig med händerna. Men är du, har du precis bajsat, eller typ, Dolores har slickat på den enda, Dolores Elnias eller? Du tittar på mig konstigt. Har jag drömt ihop det här? Vem är Dolores? Vad fan är Mexiko? <laughs> eh, eh, ja. Linnea har ett PS. Jag hade inte tänkt ta upp det, men jag gör det bara för att jag kom på en dum grej. Mm. Eh, bambugarn sägs ha en rengörande effekt, men det tror inte jag på. Stjärna ler konspiration. Stjärna, säger Linnea. Jag läste inte bambugarn först, jag läste bambugarn. Och jag tänkte, vad fan är en bambugare? <laughs> Men nu vet jag. Jag kan, jag kan tänka mig att det det, det är, är att har en exfolierande effekt, lite på samma sätt som frotté har. Bambugan, okej. Okay. Eh. Beskriver du den hypotetiska bambugan nu? Jag <laughs> blev jävligt såhär, oh vänta. Eh, och, men jag tror inte att du bara kan ta typ en, en nystan med garn och bara den mot huvudet så och sen ren. Det tror jag inte. Nej. Det känns konstigt. Bambugan doppat i bärnsten. Oh. Det är flytande tydligen, <laughs> i den här fantasin. Yeah. Uh, uh, vill ni vara en av de som eventuellt blir upplästa så kan ni mejla eller kommentera på hemsidan hemsida. Mejlar man till oss gör man på Omni-podden.kanelbulle.knasalfa. Uh, mm. uh, man kan också kommentera på hemsidan som ni har gjort. Uh, och då är det omnipodden.se. Finns... Vi får inte ha det förresten, förlåt. Uh, jag var inne på, på Playstation Network. Ah. Och där har man ju så här 'about me' typ. Ah. Man får plats med ganska lite text. Jag hade tidigare skrivit då retroresan.se. Ah. Och sen så någon gång ändrade det till svampriket.se. Mm. Och sen nu tänkte jag men nu ska jag skriva omnipodden.se. Det får man inte ha. Varför inte då? För att det innehåller nipp <laughs> NIPPLE! Ja, så Playstation tror att det är porr. Så då har jag istället skrivit omnipodden i stora bokstäver, fast istället för i så är det ett litet L. Så det ser ju precis ut precis som omnipodden. Ja, ah. ah, smart. Och så ser det ut som att du skriker. <hade owned byten sus> eh, vi finns på C-punkt. Eh, <hade näINESh diesel> vi finns på YouTube under namnet. På, ja, precis. Vi finns på YouTube under namnet C-punkt. Apropå det, vi har inte lagt upp en video tisdags. Nej, eh, och vi är lite dåliga på att spela in de där grejerna. Men vi ska spela in det i idag. Idag eller imorgon? Det så, ja. så det kommer, det kommer. Eh, eh, ni får ett extra långt avsnitt. Samson kanske klarar av sig samtidigt som vi spelar in det. Men inte annat som var en lång podd den här veckan. Ja. Så det får ni, njut för fan, njut! vad jag ah! <laughs> eh, Man kan också nå oss på Twitter som Samson också har sagt. Då är det antingen om man vill nå oss båda på om, Snabela Omnipodden omni Samson om man på Snabela Samsung Samson Wiklund. Och mig om man på Snabela I'm I am Figgy. Eh. Ja, jag vet inte vad jag ska säga nu. Örnen, vad har du att säga?